Men först kanske vi gör så här. Så att man får någonting att ställa nästa lager av sten på. Det är väldigt dåligt av beacons här. Och det är förstås rimligt att ha en beacon i mitten här. Eller en quad beacon då får det bli för att... Ja, det är fyra... Det är ju 32 i bredden här så den kommer inte kunna... Man kommer inte kunna ha en beacon i mitten. Men jag tackar ju inte nej till fyra beacons här. Det gör jag inte. Men det räckte ju gott och väl. Gött. 8 to spare. Då har vi... Kan vi unna oss att aktivera beaconarna också. Vi tar helt enkelt 4 beacons härifrån. Ska vi göra de här till. Sådana. Paste 2 är alltid kul att ha. Speed 2 är alltid kul att ha, det är den 2 obvious jag alltid tar. Sen är det då frågan vilken som ska vara stark och vilken som inte ska vara stark. Strength tror jag man vill ha stark och resistance vill man ha med generation. Så nu borde det gå lite snabbare att snika här. Gör gött. Så nu då. Det här kommer att gå jämnt ut, så där ska det vara. Sån här. En, två, tre. Och då blir det, då går det jämnt ut. För jag var lite orolig, för om den här har varit... jämn nu, eller udde, eller vad fan det blir, så hade ju inte de här alignat upp. Men nu gör de det, vilket är nice. Oj, jag tyckte det såg lite konstigt ut. De här ska det vara. Vänta. Det här är nog ett effektivare sätt att göra det på. Om man sätter ut de här först. Nice. Oj, här ska det inte vara sådana. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kom igen, 3, 4, 5. Och här kommer det då inte bli någon. Någon sån, för de sista var här. Om man ska tro gudarna. Och det ska man.
Detta borde rimligen bli typ sista lagret och sen får man ha någon typ av liten så här ingångshus längst upp som de brukar ha. Hur ser det ut nu då? Man ser det ju knappt. Det är ju skitlitet. Undrar om det är ett problem. Okej, så. Den blir ju ganska jämnt ut där. En, två, tre, fyra, fem, sex. Det kanske är lagom att ta sex som trappa också. Så det blir ganska bra faktiskt att den är typ klar här nu. Men vi borde sova. Nära bitches. Och jag tror att vi då därmed också ska utöka de här ett lock. Så även här då. Kan vi göra sådär så går det lite snabbare. Oj. Väldigt massa monster i min håla nu. Som man kommer behöva ta hand om en vacker dag. Men här då? Vart blir det? Vi får nästan ta bort den här. De är utplacerade. Så det är egentligen här då. Oj! Det ska egentligen vara ännu en här då. Whoops! Då kommer jag behöva mera trappor. Och så nästa våning kommer det bli i alla fall en på, men jag tror det är två.
Det är tätt med monster alltså. Tror det kan vara så att nästan alla grottor i Fabulania redan är upplysta. Så när det är ljus på dagen så samlas liksom majoriteten av mobs som skulle ha spånat i grottor här. Så någonting. Ser hela hyfsat ut. Jag tror jag ska hämta lite facklor. Vart vi nu gör det. Här till exempel. I mitt default hus. Vi kan i alla fall hämta kol. Och trä. Men nu har det makat mer sens att lyfta två, alltså så här, två block för varje sån här. Så istället för 5-4 så hade man kört 6-4 till exempel. För den vi ser den väldigt obrant ut. Det är ju lämpligt att komma på det nu, liksom. För visst är det så ändå att där är min sån. Om man bygger så här så kommer man inte hela vägen upp, utan det, så om man bygger uppifrån så kommer den expandera neråt. Ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Skulle jag inte upp dit utan jag skulle in här. Kanske här. Jävlar vad mycket grejer det är. Herregud vad grejer det är. Egentligen lika bra. Få ett slut på kravallerna. Och då tror jag att ha ljusa stenar i trappan hade gjort en bra variation. Och typ... såna som trapp. Alltså om man tänker något sånt här. Jag är med spåna nu. Vi ska till att börja med ha trappor där. Och det gör att den här tar vi bort. Och den tar vi bort. Och så börjar det bli natt.
Och så sen får vi gå fyra block åt nästa håll. Okej. Om man nu tar trappor. Jävlar vad ljusa de var. De blir kanske nästan för mycket av en kontrast. Men vi får se, vi får se. Vi ska inte kasta sten i glashus. Eller i stenhus. Ännu. Utan först sätter vi trappor på stenhus. Sen kastar vi glas någon annanstans. Om vi istället gör så här, att vi tar deep slate trappor på hörnet här. Och sen en tile. Och sen en trappa till. Så har vi som staket också. Jag tror att det passar. Jag tror att det makes sense utifrån hur de riktiga ser ut. Nice, det där tror jag på. Så någonting. Hur ser det ut nu om man skulle stå här och kolla? Ja, men det där kan nog bli bra. Det där kan nog bli bra. Och det är vi fortsätter på det spåret i alla fall. Vad ska det vara här? Även göra så på de här. Och de här. Och där är det ju såklart redan gjort.
Här går den ner en bit till, va? Herregud. Det är en lång trappa. Kan verkligen inte sätta ut block på rätt ställen just nu. Herregud. Men skojar du? Så, så. Men där var det i alla fall klart. Så då går vi vidare med de här. Vi börjar med ovansidan här också. Kan vi få. Och det har vi glömt. På andra. På den här. Oh my god. Nu däremot är det inte långt kvar. Bara den här raden också. Så blir det nog bra. Okej. Okay. Oh. Vad tror vi om det då? Härifrån ser det ganska episkt ut. Man får kanske lägga till... någon typ av sån här också. Bara någon typ av ingång. Jag bara spånar just nu. Det här vet jag fan om det blir bra eller inte. Får se. Jo, men det där backar jag. Oj, oj, oj. Och trappan går nu lite längre ut än de här. Så den är ju lite mer akkurat. Oh, den där toppen gjorde mycket. Men om man nu kommer här bortifrån liksom. Hur ser det ut? Den är ganska gömd. Det kanske är lite tjusningen med det. Det är ju ändå ett djungeltempel liksom. Ska man inte hitta hur lätt som helst. Och sen kommer man här och bara revealas den. Och då kanske ni tänker, vad fan är detta för inredning?
Det är ingen inredning alls. Såklart. Och det kan man ju fundera på vad man vill ha här inne. Men någonting som jag tänkt... Vänta, den där ska inte vara. Jag tänker så här. Inredningen i ett sånt här hus borde rimligen vara typ så här, lite fällor och sånt där. Det känns väldigt väldigt templigt att ha fällor. Det har ju det riktiga djungeltemplet, eller i alla fall ett kodlås och så här. Och även fällor. Men den jag känner som är bäst på att bygga fällor, det är fan inte jag, utan det är min gode vän Nicke. Så jag tänker att om han vill göra någonting här så får han gott göra det. Annars får vi se, jag kanske bygger ett hotell här eller något. Vem vet. Men nu är det i alla fall ett djungeltempel där. Och med det säger väl jag. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, vad nu tänker jag göra. Hej då!